What's up allihopa och välkomna till en helt ny video. Idag tänkte vi köra Merca. Någonting med Merca. För vi har ju precis köpt en Merca. Precis. Så då känns det ju rimligt att man kör en Merca-video här också. En Merca-video. Den videon kommer komma upp på våran stora kanal. Inom short. Så det kommer bli jävligt schysst. Det är en AMG-Merca faktiskt. Så det är lite rask-vibbar. Alltså. Den är extremt trevlig och vi fick alltså en sinnessjuk deal på bilen. Det är liksom det är en C32. En jävligt schysst C32 med 360 hästar, kompressor, V6. Bess hade stått 4 år och nu har den sprungit raka vägen genom Bessen och är Bess hade 14 månader. Yes, idag gick den igenom Bess även. Så det är fantastiskt. Nu är den så enkelt. Hur schysst med. Vi ska trimma den lite. Vi ska fixa så att den har. Det finns några enkla modifikationer man kan göra för att få 410 hästar. Och då när en sån där bil har 410 hästar, då är den snabb. Ja, det. Då är den snabb. Och sen har jag två stycken slicks liggandes. Som man kan smacka på, för att just som den är nu så har den ingen grepp överhuvudtaget. Nej, så som det är nu så du kan ju inte launcha den liksom. Nej. Det bara spinner. Nej. Så att, exakt. Så att om man smackar på lite slicks och kör 50 häst till på den här jäveln, då är den alltså, då är den snabb bil. Alltså då kommer den kunna då kommer den kunna dra ifrån C63er och liksom även säkert några fyrstyrna bilar. Så att det där kommer bli jävligt spännande. Så idag så tänkte vi köra någonting med Mercedes bara för att det är passande. Bara för att det är passande helt enkelt. Och jag vet inte riktigt vad vi ska göra här. Jag vet inte vad det finns för measurements. Vi kan ju göra så här, det här kan ju bli kul. Vi tar varsin Merca. Vi kör typ så här, varsin Merca. I sportbilsklassen. Okej. Okay. Typ superbilsklassen. Okej. Okay. Och så bygger vi varsin rallybil. Okej. Okay. Så det blir liksom helt annat element i grunden. Okej, okay, så då är superbilsklassen, då är det en GTS eller GTR alltså. Vi ska se här. Då har vi GTR, GTS och kanske AMG CLK GTR. Ja, men den har inte jag roll med så att den... Nej, inte jag heller i för sig. Fan, inte det, den någon, var fan dyr. Den var fan dyr. Men ja. den är säkert snabb alltså. Men det SL... Eller ska vi köra... alltså GTR... Okej. Okay. Ja, vi kör det. Vi kör det. Mm. Men då kan vi köra olika. Alltså att du tar typ GTR och tar GTS. Eller något sånt där. Ja, GTR är ju bättre. Ja, men jag tror att det där kommer nog... Jag tror de inte blir nog ganska jämna, men... Jag tror att de blir jävligt jämna. Och sen tror jag inte man vill ha så jävla mycket häst heller. Den är bättre, men vad fan, det är rally. Mm. Jag kan ta den 2011 SLS-en annars. Ja, ta vilken du vill. Jag tar GTS-en. Ja, för GTS-en ligger på 820 poäng S1. Och SLS-AMG ligger på 822 den 2011. Ja, men ta den. Och SL65 AMG ligger 820 också. Ja. Och sen bara för att jag är klart, det är min skärm ni ser. För att det är många som har frågat det och jag har sett det i kommentarsfältet. Jag är inte så dålig. Nej. Nej, precis. Men okej. Okay. Livery, först och främst här då. Mm. Livery. Sen tänkte vi köra, det är synd att det inte finns en, eller våran Boxster med i, eller synd att båda bilarna inte finns med. För vi tänkte köra en Porsche Boxster mot Mercan sen när Mercan är lite trimmad. I verkligheten kan man göra det. För vi har ju två stycken ganska, båda är ganska snabba, men Mercan plockar ju Boxstern på raksträckor, alltså utan att ens tveka. Men Boxstern plockar ju Mercan på... Om det är en jävligt slingrig väg så plockar ju Boxstern där. För den Boxstern är ju limmad. Den här är ju AMG är inte limmad. Nej. Den är verkligen inte. Men på en raksträcka så skulle ju Boxstern inte ha mycket till suck liksom. Nej. Det är ju alltså rally. Det är ju en sån här sport som är
fruktansvärt manlig. Rally är manligt. Alltså rally är fan det sjukaste. Rally är fan det sjukaste. Ja, alltså av all motorsport så det är fan credit med rally alltså. Ja, men det är helt sinnessjukt. Det går ju liksom i 200 blås på en slingrig liksom slingrig grusväg. Ja, och så kommer det ett litet hopp liksom och så hoppar de sidleds i en kurva också, men så landar de. Alltså det är liksom helt stört. Vad som är ännu manligare, det är ju stor rallypubliken. För det, ja, det är där du löper störst risk att dö. Det är där de riktiga dödsfallen liksom. Ja, men det är totalt efterblivet. Ja, men det är det. Totalt efterblivet är det. Står i rallypubliken. I alla fall de som ska stå så jävla nära. Det blir en fet bil blir det. Det blir jävligt fula rims blir det. Nej, så finns det val med sidokjolar, men det är ingen skillnad när jag sätter på dem. Det är inte riktigt vad det är bra för. Det blir en sån här donk. Oh. Oh, den var fet. Lätta var de också. Ska se om det går på någon schysst adjustable. Jag vet inte för jag vill ha så mycket mer motor på den här jäveln. Jag tror fan inte jag vill ha det. Jag funderar på att skaffa en så här kontroll. En Xbox-kontroller typ. Ja. Ja, annars har man ju så här ratt har vi här. Ja, men ratt går inte att köra med. Det är svårt det. Jag tycker fan det är lättare att köra med tangenterna än med en kontroll. Har du kört med kontroll då? Ja, men inte nödvändigtvis just det här spelet, men andra spel. Nej, för folk säger att det blir jävligt mycket. För där kan man ju liksom, där kan du gasa halvt och du kan svänga halvt. Ja, det är det som är, men jag spelar så jävla mycket bilspel med biltangenterna så att jag har fan vant mig jävligt hårt med det. Ja. Jag tror att det skulle vara en jävla övergång där. Jag har fan inte spelat bilspel. Jag har kört det här liksom. Mm. Fan, kan du inte spela bilspel? Det var liksom när man var kid och spelade Xbox 1 liksom. Ja, men jag hade inte Xbox, jag hade PlayStation 2 hade jag. Och på det körde jag ju, men fan, ja, Xbox 1, men den har kört Xbox, den har inte kört Xbox med piltangenterna. Nej, precis. Det är klart, det gjorde jag inte. Men de senaste 10 åren så har jag spelat med piltangenter. Jo, men man kör ju inte, jag har fan aldrig kört bilspel på datorn. Men det har fan jag. Jag hade ju sådana Xbox 1 med, och så körde jag Need for Speed Underground 1:an där. Första Need for Speedet. Det är den första Need for Speed, den första riktiga Need for Speedet. Ja. Som Need for Speed Underground. Det första där du kunde liksom styla bilen och du vet så här. Hålla på. Precis. Tvåan hade till och med så här free roam så att du kunde roama på gatan. Och det var hur stort som helst. Så kom Carbon. Det var helt galet. Hur stort som helst. Ja, alltså Carbon. Need for Speed Carbon kom. Ja. Det var ju det här med att du kunde köra de här bergsvägarna. Det staketet var... det gick sönder och dog igenom det. Vilket gjorde det var game changer för du kunde inte använda staketet som mur. Ja, just det. Just det. I normala fall låg man mot staketet så här och bara gasa. Ja, så det var ju det värsta game changer. Det var ju liksom, det var helt sjukt. Man kunde knappt klara det. Ja. Jag måste fan ha mer kräm. Här fan trimmar den här jäveln, men det känns som att han är inte helt kvick. Vad tog du för någon? Tog du någon SL eller? Med den där som var lite äldre, 2011. Kan det vara? 2011. Ja, du tog inte GTS-en då? Jag vet inte vad den heter, den här jäveln. Ja, men det var inte... Ingen av nej, inte den. SLS AMG. Ja, precis. En äldre jävel. Häck, gammal häck skulle jag väl kalla det. Tror jag. En häck, ja. Ja, en gammal häck. Så, frågan är om jag inte har lite för mycket... Effekt. Eller?
Vänta, ska se. Jag vet inte, jag bara mosar på här med effekten och tänker att det får fan lösa sig. Ja, jag har fan också mosat på en hel del. Ja, men det är mos i den här jäveln alltså. Ser det ut? Vad är det för motor då? Ja, men körde vi samma livery här nu? Ja. Ah. Vad fan? Är det samma bil också? Nej. Det är det verkligen inte. Nej. Det här är föregångaren. Ja, ah, fan vad ful. 2011, det är inne i 2015. Ja. Hur mycket krämar du i din då? Fan är det? Ska vi se. Det är säkert, vi kör säkert samma motor. Nej, jag kör 904 kilowatt. Det är nog mer än vad jag har. Hur ser du det så här? Jag går i escape och sen så cars och sen my cars. Och sen så kommer den upp där och trycker jag på i. Då får jag upp där. Du hade 900 kilowatt? 904. 621 har jag. 621? Ja. Ja, jag provar byt motor. Vad väger din då? Ja, min väger säkert mer alltså. Skulle jag nästan svära på. Ja, så jävla fet motor. 1425. Ja, 1365 har jag. Mm. Men jag vet inte. Jag tror inte jag behöver så mycket mer. Du tror att du klarar på den effekten? Alltså jag spelar så vitt. Jag tänker, du hittade den här långa rallybanan. Jag tänker vi kör den. Ja. Som var, för det var ju rally på riktigt. Det var ju första faktiskt riktiga rallybanan, känns det som. Precis. Är det jag som är lider eller? Är det jag? Det är du. Vad hette då? Nej, men det var ju första thumbnailen. Köpte vi rally sen första när den bytte thumbnail. Dirt. Rally. Blueprints, search. Vad är det där? Tänkte där. Dirt. Nu. Dirt. Nu ska vi se. Med ö. Dirt. Precis. Det är så det stavas. All right. Här har vi den. Så att nu är det bara helt enkelt att. All right. Let's go. Gör en redo på årets jävla sportbilsrally. Gumball. De kallar det för sån här rally. Ja. Det här är sportbilsrally på riktigt. Det är det här SLS:en och SLA:n och vad fan de heter. Ja. Det är det här de har hemma. Fan vad taggad jag är på att smacka på slicks på Märsan. Helvete vad taggad jag är. Fattar vad fett. Att du sitter och tänker på det hela tiden. Ja. Ja men fattar vad fett. Alltså när man kollar bakifrån så här. Och det är två feta jävla slicksmackor. Alltså det är så jävla fett. Ja, det är fett. Alltså om man kollar så här bakifrån så kollar man under benen så bara, oh shit. Mm. För 2265 det är fan brett på en Merca liksom. Alltså det är inte brett dragracing-mässigt. Men det är ju brett för gatbil liksom. Ja. All right. Waiting for players, allocating server. Jag försöker köra på de här rådjuren, men de är jävligt snabba. Ja, de är fan snabba alltså. För jävligt. Det är som att de har liksom försprång. Så där. Nu ska vi se då. Nu jävlar. Mina strålkastare är ju fula i dem. Ja, de är fula. Den för fan min är en snabbare. En. Mm. En häst. En poäng. En mer poäng där. Nu ska vi se då. Nu kör vi. Redan ute i skogen. Nej. Oj då. Det var det lite. Där är det bara. Jag fick den stenen som du körde på. Den fick jag på mig. Så förlorade hur mycket fart som helst på den här stenen. Ja. Snacka om stenskott. Ja. Ja. En stor jävel. Är du försäkrad? Ja, jag får klippa en ny ruta efter det här i alla fall. Är det inte jävligt? Ah, oj. Stenen räddade mig. What the fuck?
Ja, tänk om de kunde göra det med det mig också. Det är konstigt att försäkringen täcker vindrutan. Ja, det då. Men det är konstigt bara, för den täcker inte typ någon annan skada. Nej, men vindrutan är väl så pass vanlig. Ja. Fan! För alltså, där du gör misstag, ja, där är jag där precis samma misstag. Förutom på de ställena där du inte gör misstag, för där är jag misstagen. Okay. Så att, tänk så här, nu gör du någonting. Och ska, ja, vad fan händer där? Jävla skitspel det här är alltså. Oj, ja, här var det tydligen mål. Jaha, ja, det var, den är så kort. Ja. Ja, jag fuckade upp det på ett ställe. Ja, så. Vi kan väl... Ja, vi, den är väl... Vi ska se här. Man kan kolla vad vi fick för tid. Då kan man, ska man kunna säga att den gamla matchen är lite mindre än 10 sekunder snabbare på en sån här bana. Ja, ja, men skulle man kunna säga. Då var det klart. Mm. Skulle man kunna säga. Jag tycker att det är jävligt konstigt av dem att bygga en 10 sekunder långsammare bil. Ja, så är det. Men nu är de kanske inte gjorda för det här heller. Nej, precis. Får man väl anta. Den förra karossen var lite mer späckad för rally. Ja, precis. De var lite mer rallyvänlig. Lite mer rallyvänlig, säkert. Mm. Ja, det är säkert det. Ja, det är sjukt att jag alltid lyckas plocka de sämre bilarna för det. Ja. Ja. För det är det enda målet vi kör liksom. Det är lite tråkigt. Ja. Det är lite tråkigt, men vad fan ska man göra? Nej, får fortsätta med drag racing. Ja, drag racingen där. Där är jag i alla fall 50-50. Ja, men vad fan, det var väl det. Då har vi konstaterat det i alla fall. Och... Ja, precis. Vad är det nu vi har konstaterat? Ja, köp ingen nyare, alltså en GTS. Hade inte jag gjort det. Alltså, du behöver inte köpa en sån ny bil. De är ju sämre. Ja, precis. De har fan bara gjort dem sämre. Så om du tittar här och sitter och överväger vilken av de här två du ska köpa, så köp den äldre. Liksom. Då hade jag hade fan gått för den äldre. Den är ju uppenbarligen bättre. Ja, men tack så hemskt mycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att prenumerera på vår andra kanal som typ når 100k imorgon. Och glöm inte att kolla på videon som kommer om någon dag när vi köper en asfet Mercedes. Ja, precis. Jävligt fet Mercedes är det faktiskt. Fan vad taggad jag är på den här Mercan. Den är så jävla snabb. Den är en schysst bil alltså i helhet. En helhet schysst bil förutom rosten. Om man bara hade kunnat tänka bort den så är det en jävligt bra bil. Ja, men då ses vi i nästa video. Det gör vi. Pang, boom, peace. Okej.